mit Leuten pusht ihr chat heim an. Ja, man wisst ja, hab ich da ja Gott lei, ne gar gar lecker. So ihr wisst doch wie der Faruk Motor und ich halte da das ich kommt schon rika i fullen här. Vi fink och som man ser brott rytmen jag dem. Det slår på angade att köra det skjuta spel som där så har just nu vi har en kapin snart. Till EP 36 som kommer då. Åtta. Hoppet likar ner till att ha glömt. Sonny Olsen är uppe i 36. Till flera för att jag vantar mig till Frysborg tatt utanför i brottsdagen marschen. Och det ska man alltså inte göra. Ta i Sonny Olsen är i hinom personen. Det är inte att få en gammal största och skåra. Det är allt gott för en bivadlare. Så som man säger, skåten är inte min rosta nu i vältrapassen. Kört man inte blir äldre nu. Så kanske är det synd man har väck om jag bara in. Det kanske tyder det som det här är nu. Är det ringt att stanna med allt av Sonny skjuter? Ja, och det som är viktigt, han kanske köter båda söjer. Alltså till ytterligare rockning ihop. Man nästan väljer, alltså hvis skulle finna någon där så måtte jag valta Arlen. Alltså, satsa 100%, men jag har steg mål för det Sonny skottet. Han skottet mina söjer ofta, alltså är det nödvändigt att stanna sig. Ja, du spelar en framgjordist och kommer att lägga möjligheter. Får han kanske inte in, som ofta som vi har hot till, men men helt är ju till er området kanske inte att häpa första dessen och så är alltid att vidare och vidare nöjt vid insats till allt.